Hadi ya gönder! Hadi ya gönder! Hadi ya gönder! Hadi ya gönder! Hadi ya sonra gönder! Hadi ya gönder! Hadi ya sonra gönder! Han är fyra för Ölvan nu. Gunde. VM-tremilen i Val di Fiemme blev en sekundstrid mellan tre åkare. En av dem, Gunde Svan. Ja, du Vegard Ulvang. Medalj får du. Men ska du bli slagen knappt ännu en gång? 1:16:32,8. Det var väldigt vad det krympte gentemot Langli på den sista slingan här. Han har fått tryck med 26 sekunder av Langli på sista 9 kilometerna. Här kommer Gunde. Han slår Ulvang med bred marginal i alla fall. 20-tal sekunder före Ulvang just nu. Då blir det mycket, mycket spännande när Smirnoff så småningom kommer. Det är minst silver för Gunde Svan. Denne otroligt fantastiske skidåkare. Jag måste få säga det. Världens mäste vinnare redan. Ska han vinna igen? Det är helt klart att Ulvang där kommer Smirnoff. Över krönet. Och så knäpper jag min klocka. Där. Och han är 2,5 sekund efter Gunde Svan. Fantastiskt. Och nu står han och glider och glider och glider. Gunde på väg mot sitt sjunde individuella guld alltså. Sekunderna tickar på nu för Smirnoff. Nu diagonalar han för allt vad han har i sin stora kraftiga kropp. Men han klarar inte. Han klarar inte. Det blir guld till Svan. Det blir silver till Smirnoff. Och det blir brons till Ulvang. När jag såg dig efter tre milen så tyckte jag att du var, jag tror du var gladare än jag någonsin har sett efter en tävling. Men ändå har du vunnit så otroligt mycket. Var det något speciellt med det? Ja, det var det verkligen. Det var nästan som första gångerna då, för att innan så hade ingen tippat mig. Och 10 dagar innan VM, tre milen där jag vann, så fick jag stryk på Dalarnas DM och Sven-Erik Danielsson med 1,5 minut och sådär. Men trots allt så kände jag att det var på gång i alla fall och att det kändes bra, men att inte de många trodde på mig. Det var det som gjorde att jag fick slå ur underläger och för första gången nästan sen jag slog igenom i Sarajevo 84 då. Och det var mycket det som gjorde att det var så enormt roligt att få visa dem som började tvivla då, att inte jag hade kapaciteten kvar. Att inte formen skulle räcka. Formen räckte hela VM och femmilen blev också den en sekundstrid med Svan igen.